Det är 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi har Michael Offer, två Geloiden. Vi har innan ett GH Nemo. Vi har mot ledning 4 Jola Silas. Vi har längre ut 5 Real de Rabi. Vi har sen som fjärde häst 3 Biniame. Ett GH Nemo leder under press nu av 4 Viola Silas. Sen följer 3 Biniame, 5 Real de Rabi. Sen har vi diskvalificerad nummer 2 Geloiden med Örjan Kihlström. Så har 4 Viola Silas övertagit ledningen snabbt fram i andra spår. 3 Biniame, 500 meter på 09,8. Ny ledare i 3 Biniame. I rygg följer 4 Viola Silas. Vi har som första häst i andra spår 5 Real de Rabi. Invänder som tredje häst följer 1 GH Nemo. Med i rygg följer sen 6 Iceland. Sen har vi med på innerspår 8, Time to say goodbye. Med i andra spår där, 11 Oracle. Klungan avslutas av 12 Nora Sabin. Drygt 1200 meter till mål i täten, 3 Biniame. I rygg följer 4 Viola Silas. Vi har som första häst i andra spår 5 Real de Rabi. Vi har dem uppåt varvning, ett varv som ledande 3 Biniame passerar på 12,7. Leder med 5 Real de Rabi, snett på utsidan, rygg på ledande 4 Viola Silas. Med sen i andra spår 6 Iceland. Vi har invändet som tredje häst 1 GH Nemo. Har det sin rygg 8 Time to say goodbye. Med i andra spår 11 Oracle och klungan avslutas av 12 Noras Bin. 3 Biniame i täten går nu ut på den sista bort till långsidan. Längden före 4 Viola Silas. 5 Real de Rabi följer i andra spår. Vi har sen 1 GH Nemo på innerspår. Med i andra spår 6 Iceland. Har det sin rygg 11 Oracle. Vi har också invändet 8 Time to say goodbye och 12 Noras Bin. Drygt ett halvvarv till mål här för 3 Biniame. Längden före 4 Viola Silas. 5 Real de Rabi. Vi har med sen i andra spår 6 Iceland. In i slutsvängen 3 Biniame. Närmast följa 5 Real de Rabi. Vi har 4 Viola Silas på innerspår och vi har med i andra spår 6 Iceland. Drygt 300 meter till mål här för 3 Biniame kommer strax ur slutsvängen. In på upploppet närmast följa 5 Real de Rabi i andra spår. Invändigt har vi 4 Viola Silas. Vi har en attackerande 6 Iceland. Det är 3 Biniame närmast följd av 4 Viola Silas. 6 Iceland. Vi har längre ut 12 Noras Bin. Lucka för 4 Viola Silas. 3 Biniame långt ut i banan så närmar sig. Vi har på innerspår 3 Biniame.